God morgon. Idag är det torsdag och jag ska åka till Stockholm, så jag försöker väcka mina barn. Det går så där. Nej men det är ett barn som har rymt. Vart är Devin? God morgon. Ska du vakna? Titt. Är du uppe redan? Nej. Kom och kramas. Gosig kille. Har du sovit gott? Mamma, nu kommer jag och la dig här och somna. Ja, jag vet. Och så tryckte du nästan ut mig från kanten. Åh, förlåt. Jag gick upp klockan 6 för att jag skulle ligga och gosa med barnen lite. Så somnade jag. Då var det dags att åka till skolan. Vi rullar. Nej, vi rullar inte. Så. Och en kram. Har inte ni gosat tillräckligt den här veckan? Precis. Kom igen mamma, en puss nu. Oj, akta, det kommer bli. Ja men tack, för jag fick så många pussar. Älskar dig. Älskar. Ringer du mamma sen eller? Kanske. Ja, du kan ringa mig när du vill. Hejdå. Hejdå vloggen. Hejdå. Give me some kiss baby. Give me some. Älskar dig. Ha en bra dag i skolan. Glasögonen är helt skeva. Men jag orkar inte bry mig. Okej, hejdå. Ja, älskar dig. Ha en bra dag i skolan och så hörs vi sen. Ja. Okej. Älskar dig. Älskar dig. Så, nu är jag hemma igen. Har lämnat barnen som ni såg. Och ska packa för att jag ska åka till Stockholm om ish 2 timmar. Och jag vet inte vad jag ska ha på mig. Men jag tänker att jag tar med mig, jag gör det enkelt. Så nu har jag plattat håret och jag har faktiskt toppat det lite till. Jag klippte till det lite som där det var ojämnt och så. Men ja. Alltså jag är riktigt nöjd över håret. Så fräscht. Och det var så skönt att klippa av topparna också lite. Kunden tänkte jag säga, kom brorsan, taxin, legenden, mannen, myten. Oj, jag är så trött. Han är trött. Han märkte inte ens att jag hade fixat mitt hår. Han bara, alltså du färgar ditt hår hela tiden så man märker inte ens när du färgat det. Ja, jag håller på att döra värme så... Ja, faktiskt, jag... det är skönt. Jag måste klara mig naken snart för att det är så jävla varmt. Nej, det ska vi inte göra, men det är så jävla skönt. Alltså jag dör, Lukas, det är jättevarmt. Ja, för att jag inte ska behöva ha på en massa vinterjackor och grejer i bilen. Så... Men, kan man inte öppna fönstret i den här bilen? Jalla, det är så jävla varmt. Känn en doft av kärleken. Aina mannen, Aina. Sluta. Jag har förstört hans. Det så där kan du inte säga. Nu ska vi in på ICA Focus. Jag måste hålla den här low-key. Okej, low-key. Mellan dig och mig. Ja. Äntligen har vi någon. Och gotta sig. Grisarna. Jag har 15 kilo på. Nej men. Okej. Så gjorde jag och Kalle en gång när det tur att den här, min kanal är såhär. Jag kände på mig, du vet. Barnspärrad. Det när jag kände på mig att polisen skulle komma typ. För jag såg bilarna utanför. Så jag och Kalle bara. Så här, vi gick så här precis när de kom. Jag bara, vad fan var vi sötte? Så här, vadå vi. Och de bara, jag bara kollade så här bara. Jag bara, jag menar, du skämtar va? Jag bara, yes. Ja, vi ska i alla fall in på ICA Focus och köpa färdkost. Jag ska ha en nocco. Yay! Hur är du på en sån? En ostbit. Lufttorkad skink. Ja, varför går vi ända hit? Vi ska väl till drickan och det. Här är dricka. Åh, den här var länge sedan. På vägen kommer vi att stanna i färdiga. Hey, baby. När man precis har lämnat sina egna barn så ska man gå och hämta bonusbarnet istället. Ja.
Kan du göra någonting själv? Det är livets grej. Hämta och lämna barn. Hej. Hej. Mår du? Bra. Kom nu så går vi hem och sover och äter sniglar. Nej. Jag vill inte äta sniglar. Jo, det är gott. Nej, det är inte. Nej, jag vet. Slämmigt men mättande. Inte mättande. Hej! Han är så pigg, Robin. Nu ska vi äta lite pizza. Sån här färdig pizza angriosa. Pizza angriosa. Vad heter det så? Vad heter det då? Och så ska vi kolla på bonusfamiljen. Sen ska vi ladda för party. Va? Ja, på säsongen. Ja, på säsongen, ja. Men sen kommer jag till säsong. Shit. Ja. Mat! Skål. Nu ska vi åka på fest! Jävla lampor, kolla, den bländar. Vad blek du är och så. Blir man så blek här i Stockholm, eller? Mm. Mm. Nu ska vi åka in till stan och möta Jessica och hennes kompis. Och sen ska vi till, vad heter det? Crown and Rose. Rose and Crows. Rose and Crows. Nej. Vad heter det då? Jag trodde att crows det hette Rose. Crows. Jag crows and crows. Crows and crows. Jag trodde det hette Rose and Crown. Men nej, det är något i Göteborg som heter så, tror jag. Nej, det heter någonting Frozen Crows. Frozen Crows and Dolls. Jag vet inte. Oh. Nej, men vi är helt seriösa nu. Vi ska åka till... Kan du vara seriös? Nej. Minibar och så bara, what the fuck, jag bara, hej, hej, hej. Blond, vad fan? Skönt att vara inne. Jag bara gled in med min hand där. Blondis. Vi hittar bord. Ja, kom in då. Vi träffade precis upp Jessica, hennes kompis. Tack. Och nu ska vi gå in och beställa någonting att dricka. Vi ska in på Norsen Crow. Crow, crow. Norsen Crow. Nors. Norsken och kossan. Vi ska in på norsken och kossan nu. Och fästa oss, va? Nej, men vänta på Jessica. Jessica! Jalla, mannen! Jalla, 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 jalla! Och vem är du då? God dag! Det är så här man ska göra. Man ska filma vem man hälsar på som har minst. God dag! Har du så här armbandskontroll? Jajamän. Armbandansvarig. Det är så här man kör för att den här biljetten... Vad fin du är idag! Ja, det är för din skull. Åh! För kanalen liksom. Hej tomten! Hej! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! God dag! Okej, det blir typ copyright här så vi kan inte filma så jävla mycket. Hallå! Hej, hej! Det blir jättebra! Hej, hej! Nada más que solo palabras. Me fui. Nej. Vi har precis adopterat han. Hello everyone. Det är inte jag som är barnet. Här är min pappa. Ja. Jag snackar med mamma. Jag snackar med mamma på Facebook. Är det mamma? Ja. Hej mamma. Hej mamma. Kan du ringa mig om 30 minuter? Skål. Recuperé la fe cuando yo a ti te vi, mami. Bailabas como un ángel, me acuerdo de ese party. No lo hacías despacito, no eras como Daddy. Eras como Bad Bunny, tu flow bastante cari. Alright, hermoso y con timidez me gusta. Y con esa sencillez que asusta. Sabes bien cómo es que es combi completa de cabeza. Alcohol, sota para Arena. We took a take some rental, long cut up in here.
hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres moverlo sin pena, ven, sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres como acariciarte y conocerte de raíz. Shasha vloggen! Nu är vi på väg till Spy Bar! Ja, det var det. Tack för mig. Alltså, är du seriös? Ja. Vi ska till Hässelby strand. 04.50. Vad är klockan? Men är du seriös? 04.50. Går nästa tåg. Men är du seriös? Var är min mobil? Sluta. Nej. Nej, var är min mobil? Jag har inte, jag var min. Men driver du? Vad ska jag göra med din? Var är min mobil? Hur ska jag veta det? Jag har... Varför har du min mobil? Men du har lagt den där! 04.50! Är du seriös? Ja, vart är vi? 04.50!